Hallo, i veckan så var jag och köpte ett armband, ett träningsarmband. Heter Fitbit Alta HR. Ganska Fitbit, ja. Basic armband som egentligen man kan ha för att hålla koll på sin motion. Och så. Så kika in här så ska ni se lite grann när jag var på Net och handla. Jag har varit på Net och köpt mig en Fitbit Alta HR. Och varför jag gör det är nummer ett. Jag är prylgalen. Så jag älskar prylar. Det är för det första. Och för det andra så har jag bestämt mig att jag ska röra på mig mer. Och försöka gå ner i vikt. Riktigt alltså gå ner i vikt. Och för att kunna göra det så måste jag börja jobba mer med min kropp. Jag behöver röra på mig mer. Detta är idag en peppning för att jag nu ska kunna röra på mig mer. Det är ju så att man är ju inte mer en människa. Så ett bra sätt är att skaffa en sån här. Ge sig själv lite cred. Pusha sig själv. Håll lite koll på hur mycket energi man gör åt. Hur många kalorier man förbränner med mera. Jag är inte jätteduktig på det här. Men det här är ett sätt för mig, tror jag, att hålla koll på min aktivitet. Se till så att jag rör mig tillräckligt mycket varje dag. Så Fitbit. Jättebra. Jag själv har köpt den här på Net. Och jag är inte sponsrad. Så, jag har ställt in min klocka. Jag har ställt in den på att jag ska gå ner till 70 kilo. Är min plan framöver. Jag ska äta nyttigt. Jag ska röra på mig 5 gånger i veckan. 5 gånger i veckan handlar inte om att jag ska till gymmet och springa. Utan 5 gånger i veckan handlar om att jag ska ut och röra på mig. Gå hastigt med hund, ut och cykla ett par gånger i veckan. Alltså få bara kroppen till att jobba. Den här kommer hålla koll på detta. Jag hoppas att detta kan ge mig en kick i röven och komma igång. Idag väger jag 93 kilo. Och mitt mål är att ligga på 70 kilo. Så jag hoppas att jag kan börja jobba med detta nu. För den här veckan kände jag att nu är det tid att börja. Nu är det tid att ta tag i sin kropp. Jag är 37 år gammal. Jag ska inte behöva se ut så som jag gör. Jag säger inte att 93 kilo är mycket. Är man nöjd med att väga 93 kilo, fine. Men jag är det inte. Så jag ska gå ner. Jag ska bli bekväm med min kropp. Jag ska må bra framförallt. För att vara överviktig är inte bra. Det mår man inte bra utav. Man blir trött utav att vara överviktig. Så ja, det viktiga är bra mat. Hålla sig från godis. Hålla sig från allt sötsaker. Alkohol. Hålla sig från mestadels kolhydrater. Allting hänger ju givetvis på hur mycket man rör sig. Rör man på sig mega mycket, ja, då behöver man kanske ha lite kolhydrater. Jag tror inte att jag kommer ut och bli någon sorts militärisk joggare eller löpare på något vis. Utan det handlar bara om egentligen att motionera, komma igång. Låta kroppen jobba. Sen är det så här att jag har ett fysiskt arbete där jag är igång dagligen. Jag är fysiskt aktiv hemma. Och det kommer jag också räkna in i det. Så ja. Jag kommer lägga en uppdatering lite då och då på hur det ser ut. Om det har blivit bättre, hur mycket jag har rört mig. Hur många steg jag tar kanske per dag, hur mycket kalorier jag gör åt. Det kommer dock ta en vecka innan den här aktivitetsklockan nu, Fitbit, kommer liksom se över hur jag jobbar och hur det ser ut. För den gör ju ett diagram på hur mycket jag rör mig dagligen. Så ja. Vi får se hur det går. Ja, det var det.
dela och är du inte prenumerant, bli det. Tja. Det bästa är. Kan du göra så? Får du gå ner på knä? Yeah! En till, en till. Yeah!